Jaha, då var det dags för ett trafikmeddelande. Jaha, det var jag som hade hand om det. Och då är det så att en hel skog får har sletit sig i höjd med Stensnäs. På gamla E22, vad fan heter den vägen? Att han skiter det. Ja, det är för vår gamla E22. Ja, skiter i gamla E22 där. Vår försiktiga så har ni inte får ett får i grillen kan man säga. Jag ger mig fan på det. Bertil får, vet du, där i Eskimo, vet du, som har sletit sig. Han är på möte idag. Han känns ju det packat. Hon pratar på telefon. Ja, vi går tillbaka. Nu har vi ett telefonsamtal på ingång. Jag säger hej och välkommen till programmet Ove. Vad kan vi hjälpa dig med? Hej. Hej, du hör, du hör oss, Ove. Vad kan vi hjälpa dig med? Jag har läst om det här som heter ekologisk sex. Ekologisk sex. Och då undrar jag, vad är det och hur fungerar sånt? Ja, nu tycker jag kanske att det blir lite för mycket för mig. Jag känner mig vimsig och svimfärdig. Jag behöver få ta över, Stora. Ja, jag kan ingenting om det här heller faktiskt. För jag käkar besprutat och allting. Så jag vet ingenting om ekologiskt sånt här. Jo, så är vad jag kan detta, goba. Är du kvar, Ove? Jaha då. Ja, det är en och kär du. Hej på dig, det är roligt att ringa till programmet här. Jo, ekologisk sex, det har jag och fruan provat. Och det fungerar så att jag och vi brukar gå tillsammans upp till Konsum eller Ica eller något. Så köper vi ett knipp ekologiska morötter där. Sen går vi hem och sätter oss in varsin ände i soffan och knaprar i oss dom. Ja, och sen bang, par rödbitar säger det bara brett som är så det jävla hård igång så sanghalmen den blåser där inne. Ja, är du nöjd med svaret, Ove? Jaha då, det är jag. Jaha, ja, nu får jag nog fan gå ut och köpa lite morötter. Ja, till alla andra lyssnare så säger vi att det går säkert lika bra med pipparot. Tack ska du ha, Ove. Hej. Ja, det var ett nytt från trafikinformationen. Oh. Då är det så att de här fåren i Stensnäs, de har gått väg från vägen så det är fri väg igen. Och sen så är det ju Bertil Kärring då hälsat in och han ska bara hålla klaffen. Ja. Och det är för fan gjort. Ja, det är det. Ja.